Ski IL från Norge har just spelat sin första match och det blev seger mot Önnered. Ja, det blev det. Det var väldigt gott. Ikke minst gøy att guttene klarer å stå emot i forsvar. Det kjempebra. Det var en dramatisk match. Ja, men det gøy att vi kan klare å vise att vi har litt krefter vi også. Vi yngst, vi gutter 0-0, så vi rent 0-0-lag, så det kjempegøy. Så dette blir gøy. Har ni spelat Skarvik Cup tidigare? Nej, första gång. Hur känns det då? Ja, väldigt bra. Vi gläder oss. Vad har du för förhoppning om fortsättningen? Bara att vi kan ha maximal insats hela tiden och stå på och lära massa. God tur. Tack för det.